Välkomna ska ni vara till min kanal allihopa. Nu ska vi göra lite frågor och lite quizzes och såna grejer. Så vi kan börja med alla har en personlighet som matchar en säsong eller en årstid och ett Hogwartshus. Då ska vi se vilken som blir mitt. Kör vi nu. What is your favorite drink? Av alla de här, lemonade, hot cocoa, apple cider, fruit juice. Jag gillar väldigt mycket lemonad. Så kör vi på. Hobbies, reading, painting, sleeping, hang with friends. Jag älskar att läsa eller vara med vänner. Så tar vi läsa då, för det är det jag gör mest. Food, pizza, spaghetti, tacos eller croissant. Tacos. Animal, dog, plant. Ingen aning, men då vill den då. Jag gillar ju vatten, så kör vi färg. Guld, silver, blå, röd. Ja, vi kör rött då. What do you very much in a pet? Cuteness, friendliness, uniqueness. Friendliness tror jag har vänskap ser bättre. What do you like to do in winter? Ja, det är mysigt. Sunny såklart. What qualities do you want in a friend? Jag vill ha egentligen humor vill jag ha. Jag vill också ha lojalitet och vänlighet. Intelligent skit jag är fullständigt. Bara om humor så. Man kan vara korkad och bra humor. Men det är väl lojalitet och kindness då. Tror jag. Det här vet jag inte någonting om. Candy corn, popcorn och den där känner till. Favorit som aktivitet. Jag gillar att relaxa, men jag gillar också svimma. Bara för att stå på en hiking, biking. Cykla rätt nice och simma rätt nice, men relaxing. Jag ska gå ut på att ta och relaxa. Favorite art medium. Den då. Jag vet inte riktigt vad detta är för något. Den då. Min favorit vinterholiday måste vara Christmas. What's your favorite season or seasons? Det måste vara spring och summer tror jag. Sommar och hufflepuff. Ja, det är bra. Nästa quiz. Nu ska jag göra det väldigt svårt för mig. Jag gillar både Harry Potter och Marvel. Så nu ska jag välja antingen Marvel-karaktär eller Harry Potter-karaktär. Så vi kör nu. Nymphadora Tongs eller Wanda. Wanda är jag lite tråkigare. Och då tycker Tongs är lite klumpig. Hon är rolig så att jag kör på Tongs. Sirius Black eller Captain America. Den är svår. Jag gillar Sirius ganska mycket. Men Captain America får det bli på det här hållet. Fred utan... Oh shit, Ron Weasley eller Spider-Man. Peter eller Ron. Det beror på. Jag var så osäker. Jag var väldigt osäker. Varför? Det var väldigt lätt för mig. Ja. Den är jobbig. Harry Potter eller Iron Man. Jag är väldigt förtjust i Iron Man. Och vi avslutar de här frågesporten med om bara en sann Harry Potter-fan kan få 9 av 12 på detta supersvåra question. Kör vi. First things first. How many children are there in the Weasley family? Hur många barn är det? Då får vi kolla och räknar vi på dem. Det är ju Ginny, Ron, Fred, George, Percy, Charlie och Bill. Det är 7.
När är det Entrance to the Chamber of Secrets? Det är på andra våningen i tjejernas badrum eller toalett. Jajamän. Which of these is not a nigger in the polish shoes? Boom slang skin. Lace wing fruit flies, not grass. Måste vara den då. What wood is Draco Malfoy's wand made from? Hawthorn eller Blackthorn? Vad jag vet så ska det vara Hawthorn. Ska vi se, den ska ju stava magic på en. Det ska vara 6 2 4 4 2 6 2 4 4 2 BAM! In which object does Harry receive a dreadful four in his owls? Dreadful. Ändå jag vet som han inte riktigt hängde med på som många andra var History of Magic, så det är väl det jag får gå på. What is the name of the company that Vernon Dursley works for? Grunnings! What type of dragon did Cedric Diggory face? Okej. Okay. Nu får vi ta fram våra tänkande här. Tänkande kaffe. För mig att Crouch säger någonting typ av Shorshout, så måste det vara Swedish Shortsnout. Måste det vara. What is the first password? What is the first ever password to Gryffindor Tower? Ever vet jag inte. Men första gången som Harry kommer in är du Caput Draconis. What Quidditch team did Oliver Wood play for after graduating? Jag för mig att han var reserv i Puddlemer United. Ja. In which row is there orb of one more? In which row? De är rätt långt in. Jag tror 77. Nej. Det slutar på 7. 9 3/4. Hon har mycket 9 och mycket 7-er. Om man har 9 3/4 är med. Och så är det 7 för magiskt nummer. 97. Jag chansar på 97. Oh, ja, min tanke är rätt. Annars vet jag inte. Oh. Okej. Okay. Ja. Which Death Eater killed Remus Lupin in the Battle of Hogwarts? Det var inte Fenrir Greyback. Det var inte Yaxley. Mellan Thorfinn, Raoul och Dolohov låter... Vi kör på det, Dolohov. Boom! Yes! Tack för att ni kollade och glöm inte att gilla premiären, och så ses vi nästa video. Hej med sig!